Hej, välkomna till en, vad kan man säga, reaktions- och nyhetsprogram här. Ja. Nu är Marcus här igen. Nej. Nej, det säger vi fick jag fick och Marcus fick nyheten av att det händer något fantastiskt de här senaste timmarna. Vad har hänt, Marcus? Microsoft. Microsoft. Ja, Microsoft. Har köpt Blizzard, Kung och Activision föreningen, eller typ bolaget. Ja, bolag inte för det. Det är ingen fotboll, ingen sport. Nej. Så att, har köpt som de som är kända spelen till Overwatch, Diablo, Call of Duty, World of Warcraft, Candy Crush och Starcraft. Och mycket mer. Ja, mycket mer. Så det är bara det största hittills. Ja. Men hur går dina tankar där? Det är väl något nytt. Tycker jag tror att det blir bra i alla fall, tänker. Du tror att det är bra? Du tror inte att Microsoft Expo kommer förstöra Call of Duty, kommer förstöra Overwatch, kommer förstöra World of Warcraft? Eller de är redan förstörda. Jag tror inte. Jag tror att det kommer bli mycket bättre. Så. Jo, jag håller med dig. Jag tror det blir mycket bättre för just nu så har Activision Blizzard tänkt bara på pengar. Ja. På microtransaction, och sen har de försökt satsa på Call of Duty varje år än att ge dem tid. Ja. Tvinga på utvecklarna Treyarch, Sledgehammer och Infinity Ward gör Call of Duty varje år. Ja. Och ibland så kan inte spel klara sig på 3 år. Just nu har vi massor av nya spel som kräver 8 år, 7 år typ. Ja. Och då ger de tid. Ja. Istället för inkomst måste komma in, du vet. Ja. Typ sådär. Ja, det är så. Ja, men man ska inte heller stressa upp utvecklare. Det blir väldigt hälsosamt också. Nej. Samtidigt också. Så jag tror det kommer bli bra som Marcus säger. Vad de kommer välja, vad de kommer hantera. Då när de blir officiellt köpt. Ja. Just nu är det bekräftat att de kommer köpa. Ja. Hur mycket kommer de köpa med, Marcus? Va? Hur mycket kommer de köpa för? Det var väl... Jag kommer inte ihåg mycket. Jag vet inte hur mycket det var. Det var väl... Vet du det? Några biljoner. Ja, biljoner. Men det ser ut som att om jag förstod rätt så skulle det vara 70 biljoner kronor. Eller kronor, dollar. Ja. Och det är too much money! Va? För mycket pengar. Ja. Hur mycket är det i svenska kronor? I dollar. Det kan vi göra. Eller det står här förmodligen. Ja. Vi ser 70 biljoner. 2 kronor. Förmodligen, så vet jag inte. Hur man uttalar vet jag inte. Vadå? Ja, hur uttalar man det, Marcus? Biljoner. 724 biljoner 74 miljoner 789 900. Ja, om jag uttalar rätt. Ja. Så det är en hel mycket pengar för Call of Duty, Warcraft, Candy Crush, Tomahawk, Diablo, Overwatch, Spyro, Hearthstone, Guitar Hero, Crash Bandicoot, Starcraft. Ja. Och såklart teamet. Treyarch, Raven, High Moon, Binox, Sledgehammer, Infinity War, Demon War om uttalet, Toys for Bob. Tycker du att det är värt de pengarna? Du som har kört Call of Duty mycket. Ja, det är ju mycket spel som de har köpt. Warcraft och... Ja, jag tror... Ja, jag tror. Ja. Med tanke på vad de säger nu när det gäller... För att nu, Warcraft har varit stort. Jag vet inte om det är stort längre nu. Ska jag säga, men... Jag vet att det släppte en sån här remake, men det blev så jävla dåligt eftersom att folk... För som de som bestämde på Activision och Blizzard ville ha det ute så fort som möjligt. Ja. Och då blir inte den klar och då blir folk arga med. Ja. Ja, det jag hoppas på att Xbox kommer bara säga nej. Är den klar eller inte? Jag vill tänka mer på att det ser bra ut och att kunderna blir nöjda. Inte just att vad vi vill gå fram för att ni vill ha pengar och sen blir det så att ni får återköp. Ja.
Det är som... Så att I'm really proud of Phil Spencer. Ja. Alltså Phil Spencer som är chefen för Microsoft Gaming, Xbox och sådär. Ja. Men det ska vara imponerande när han har alla de här IP-spelen. Ja. Kommer alla de här vara exklusiva? För konsol. Kommer PlayStation köra Call of Duty framöver? Kommer PlayStation att köra, eller ja, Call of Duty som släpps, sen Diablo. Jag tror att det kommer bara till vara på Xbox och PC. Och inte för PlayStation. Nej, jag tror inte. Eller Nintendo. Nej, precis. Jag tror i alla fall. Det tror jag med faktiskt, för att man spenderar inte så mycket pengar för att dela. Nej. Det är ungefär som att ni ska spendera på era mark, så ni ska inte dela. Nej. Man delar inte när man köper så mycket pengar på. Nej. Nej, men någonting som jag tycker var intressant när jag läste det med Phil Spencer säger som en företag, okej nu ska jag tvungen att översätta för det. Som en företag, Microsoft har alltid commit betyder väl bestämt, eller att våra äventyr att se från olika håll, från spel och både från utvecklare och spelare. Och vi djupar ner oss heter det sällsynt det här sällsynta, eller sällsynta från individuell studio och kultur, och de vill gärna hålla alla studio och kulturer som det är. De vill inte förändra någonting. De ska vara kvar som de är. Ja. Vi är inte här för att säga nu ska ni där. Nej. De vill att de ska komma överens. Ja. Och som ett team, och att alla ska behandla rätt. Ja. Som man är. För Activision och Blizzard har haft väldigt dåligt med att behandla sina arbetskamrater. Ja. Jag vet inte om du har hört det. Nej, jag har ingen aning. Nej, men typ att han som är chefen till exempel på Activision och Blizzard, han till exempel gjort massor av sexiga övergrepp på tjejer som arbetar där. Ja, det... Och sen han har typ sparkat med 100 personer som har arbetat på spel. För att han vill behålla sina biljoner kronor för sig själv alltså. No. Inte att ge det till dem som gjorde mest jobbet. Nej. Tycker du det låter rätt? Om det är så, då tycker jag inte det är rätt. Nej, men det är så för att det är en bekräftelse och sånt. Han är bara där för att kolla läget. De som jobbar hårt, dag till natt, spenderar flera timmar, inte kommer hem, måste köpa pizza och sen måste du sova på jobbet. Det är typ sån jobb. Ja. Så vissa har ju så när man har, och så vet jag inte vad som står i kontrakt när man blev anställd också, hur det var så. Nej, det är också så att det är där som man... Ja, fast det... Jag vet inte hur... Ja, fast kontraktet baserat på att du jobbar för det där. Men det betyder det att du ska göra typ saker det är typ som är ohälsosamt för dig? Nej. Det tycker jag. Det ska man inte oavsett vad det är för kontrakt. Nej, men jag bara så att om det stod i att mycket, sen vet jag inte hur det var hur de var. Ja, men i alla fall. Men börjar Marcus se det här jättebra ut. För Mike, både för Xbox, för jag hade inte räknat med, såklart. Jag gillar nu hur Xbox har gått framåt nu faktiskt. Ja, det tycker jag. Sen 360 från första Xbox. När de var från början bara Xbox. Ja. Då var många bara Microsoft, Windows. Ska de göra en konsol? Typ så här. Ja. Det var faktiskt så. Ja. Och sen när Halo kom, då alla bara Microsoft vet vad de pratar om så här. Så att det är väldigt fantastisk framtid hur de gör, och nu har de Bethesda och nu har de Activision. Så att det blir ganska imponerande. Ja. Vad kommer Sony göra? Jag tror att de måste göra typ de är inte lika rik som Microsoft, så de kan inte... Nej. De kan köpa studier, men de kan inte köpa så här mycket. Nej, jag tror de kommer göra typ någonting som kommer... Ja, de har Spiderman. Ja. Skulle du vilja Spiderman än Overwatch, Diablo, Call of Duty, World of Warcraft, Starcraft?
Jag spelar. Du skulle det? Ja. Alltså, varför det? Jag tycker det är ett bättre spel, Spider-Man, än de andra. I alla fall tycker jag. Ja, just nu ja. Så vet vi inte hur det blir framöver när Microsoft har köpt dem så här. Nej. Efter 5 år när de har gått igenom så här. För just nu är det nytt fortfarande, men nu är de fortfarande Activision Blizzard så att nu ska de ska avsluta sin kontrakt i sommar eller vad det blir, i höst, jag vet. Ja. De är inte bekräftat, men de bekräftar bara att de kommer köpa. Ja. Så det är bestämt. De flesta folk undrar om... fan heter han? Han som är bestämd, han som är chefen över CEO för Activision Blizzard, om han kommer lämna. Som folk, både från hans kollegor vill att han ska lämna. Och alla fans och allihopa vill att han ska lämna. Så han har varit riktig idiot. Att han har gjort så här övergrepp. Han har satsat mer på sig själv än på de han anställer. Ja. Typ han tänker bara sig själv. De frågar lite om han kommer stanna efter Xbox har köpt dem. Och där har de inte besvarat än. Men nej. Jag hoppas han blir sparkad. Ja. Bara för att han är ingen bra chef. Nej. Speciellt om han bara tänker på sig själv. Bara. Och typ att han är kung, han får göra vad han vill. Bara, kom hit, du är anställd, jag får ta på dig. Typ sådär, va? Så kan inte du säga, om det står på pappret så att han får ta greppet på... Nej, det har jag inte sagt. Det har han inte sagt. Nej, men om till exempel då nej. Nej. Så hälsosamma biten, det oavsett hur du jobbar, hur hårt du jobbar, så är det viktigt med det. Och det är oacceptabelt oavsett som man har skrivit kontrakt eller inte. Så att... good job Microsoft and Phil Spencer, you are the man. And I hope PlayStation is going to answer, not in the same way, but hopefully something big. Marcus and I think this is incredible, and we see this as positive for Activision and Blizzard. Hopefully the CEO from the Activision and Blizzard is going get fired. So we are hopeful for that, and we will see you on the next video. So ja, vi ses på nästa videos härifrån. Så om ni tycker om våran reaktion och när vi pratar bara lite grann nyheter så här, så får ni gärna 10 tummen upp och säga vad ni tycker, om ni tycker om Marcus och jag ska göra lite nyheter eller så. Det här var speciellt bara en spelnyhet så att, som vi inte gjort så mycket spel just nu, så att det ingår lite grann där. Nu vi har lite problem med spel just nu. Men bättre än ingenting. Så.